Mattias Larsson, vi är ute på vägarna igen. Senast vi var ute på fotbollsresa tillsammans var det Prius. Nu är vi på väg mot Borås. Seriefinal mellan Elfsborg och Malmö FF. Vad är det för förväntningar inför matchen? Det kommer att bli som det brukar bli i Borås. Ganska högt tempo. Elfsborg som för spelet och så försöker Malmö FF ställa om på dem. Har gått ganska bra de senaste två åren. 2-0 2013, 2-0 Guillermo Molins. Och 1-0 i fjol, jag kommer inte ihåg, var det Rosenberg som gjorde det i målet? Eller var det Rosenberg som spelade fram? Jag minns inte. Kanske var någon helt annan. Det var 1-0 till Malmö i alla fall. Två guld i rad. Men svåraste matchen för året skulle jag tro. Hur stora chanser har Elfsborg att rubba MFF? Ikväll? Ja, de är jättebra. Ska vi säga Elfsborg på hemmaplan är väl alltid favorit i den här allsvenskan. Sen Malmö, ska vi säga att det är 60-40 kanske till, det kan inte bli för det kan bli oavgjort också. Vad ska vi säga? Vi säger 55-15-30. Pratas mycket om Filip Helander i Malmö FF, för jag pratat det också här på vägen till Borås. FC Köpenhamn är det senaste ryktet, vad tror du om det? Ja, så det skulle vara mycket märkligt om Filip Helander, som är ju i princip egen produkt som kom från Kvarnby, men inte minst fel, skulle gå till FCK. Och det är liksom fansens hatklubb nummer ett utanför Sveriges gränser. Och välja den klubben skulle förvåna mig lite oerhört. Speciellt som det då är en klubb som är på väg ner och som fortfarande väl är lite bättre som klubb, eller framförallt betydligt rikare än vad man med för fem, men som lag så är man ju inte bättre än vad man med för fem. Man kommer inte ens att bli danska mästare, tror man, 11 poäng efter Midtjylland, så där måste man få bizarrt bra betalt om Helander ska välja FCK. Nu verkar som att han kommer få spela, va, mot Elfsborg. Tror vi väl. Ja, vi tror ju på någon 3-5-2-uppställning. Då brukar man spela mot bra motstånd som har två anfallare på bortaplan, vilket innebär att det är mot Göteborg man har gjort då. Har gjort på hemmaplan också. Men det passar väl ganska bra. Man behöver ha de bästa spelarna på planen. Rasmus Bengtsson, Erik Johansson och Filip Helander är ju otroligt bra mittbacksbesättning. Elfsborg spelar ganska snabbt. Gäller kanske att täta ytorna eftersom deras förmåga att flytta boll på plastgräset är ypperligt bra. Så ju fler mittbackar desto svårare för Elfsborg att komma fram. Det är lite, kanske man med förstås mest defensiv uppställning. Kan till och med nog se ut som 5-3-2. Långa stunder med Jotun och Tinnerholm som mer utpräglade backar. Ja, vi får väl se om det blir en tvåmanna uppsättning för Elfsborg där. Per Frick kanske blir ensam på topp, men vi tror väl ändå på tre innebackar för Malmö FF. I övrigt då, vad kommer vara avgörande ikväll? Alltså man skulle säga Elfsborg anfall och så anfaller de ofta. Men det är väl inte så gott som tre forwards, som man säga. Sen så kan vi alltid diskutera Magnus Haglunds laborering med siffrorna. Spelar väl, det som blir avgörande är väl som ofta. Det är ju så här tråkigt i de här matcherna med så här jämna lag. Det är inte sällan som individuella missar och förmågan att utnyttja de individuella missarna spelar stor roll. Två lag som är ganska jämnbördiga. Konstgräset gör väl kanske att det svänger till Elfsborgs fördel. Helt avgörande för Malmö är att sätta försvarsspelet. Man har släppt in mål i massa matcher i rad. Tre mot Falken, man har släppt in mål mot Hammarby, man har släppt in mål mot Halmstad, man har släppt in mål mot HIF. Man gör inte tre mål på Elfsborg, det är lite svårt att se. Så att sätta försvarsspelet är för en gång skull kanske det viktigaste för Malmö FF i allsvensk match. Du, inför derbyt mot Helsingborg för Malmö FF så tippade vi 3-1 båda två, va? Vi satt där nu innan vi rullar vidare från Halmstad upp till Borås, så säger jag 1-1 mellan Elfsborg och Malmö. Okej, vi är rörande överens idag också. Jag skulle också säga 1-1. Vad vi gjorde sist var att tippa målskyttarna och gick helt åt skogen. Jag tippar Anders Svensson på straff och Marcus Rosenberg för Malmö FF. Jag säger Sinelli gör Elfsborgs 1-0 och sen så kvitterar Magnus Wolf Eikrem. Ja, vi tackar väl från Halmstad. Ja, det gör vi. På återsyn i den här bloggen.